Jag liksom har... Stör mig här. Bjud in oss. Alltså det inte, funkar inte så. De bjuder in oss. Jag skulle bara säga det, om jag får säga klart, det är att jag är väldigt tacksam att jag har gjort en stor förändring. Jag önskar att alla kunde se det, men tyvärr är det ingen som följer mig. Alla följer inte mig som ser det. Och det är bara ni få som är inne i chatten som ser det, att jag har förändrats. Och det positiva med det nya livet utan TikTok innebär att jag livear kanske 1-2 gånger i månaden på TikTok. Och jag pratar väldigt kärleksfullt till folket och inget typ konstigt uttalande längre. Sitter mest och sminkar mig typ och har musik igång och väldigt trevlig. Och så, det är typ den förändringen jag gjort. Och sen så finns jag på Voir och Twitch istället. Det är den förändringen jag gjort. Ekorre, vad har du gjort idag? Ja, ibland behöver man inte alltid göra så mycket. Men har du någonting kul du vill berätta eller så? Det kommer hem en kompis till mig på måndag som ska fixa en antenn till mig. Och sen så ska jag installera kanalen på måndag. Och sen som tack ska hon få lite pengar på tisdag för att hon hjälper mig med min tv. Jättesnäll hon verkligen. Och så på tisdag för eventuellt tar jag en bra tv igen som funkar. Det är en Philipson-tv är det. Det är ingen smart-tv så jag inte att det är. Vet ni som såg tvn igår? Var det en smart-tv? Jag tror inte att det var det, va? Jag vet. Skillnaden mellan smart-tv är väl att det finns appar på tvn, är det väl? Ja, skitsamma. Men har inte gjort så mycket. Ligger till sängen och bara tagit det lugnt. De är grön. Nu har det jobbigt. Det är skönt att bara vila då. Jag hörde... Gabbe, alltså på riktigt. Snälla, skärp dig nu på riktigt, Gabbe. Det där var en jättekonstig fråga. Och nu tar jag bort fel person. Ja, det var ju synd. Jag skulle bara säga att... Ja, men synd. När någon kommer in så bara, har du betalt hyran? För det första, vem frågar en sån fråga? En privat sak om hyra. Alltså bara för att jag kan prata om det får inte ni prata om det. För det gör man inte. Hej Emily, hur mår du? Hej Andreas, kul att du kommer in. Jag vet inte hur jag mår. Jag förväntansfull är väl inför ikväll. Och det är ju fredag idag så... En kompis till mig åkte sin kille. Så jag sitter själv här idag. Jag har ingen kille. Så jag sitter ensam. Jag har ingen tjej heller. Jag vill inte ha någon heller. Men... Yes. Nej Andreas, jag har inte festat på 10 år. Eller om det är 6 år kanske. Ja, sen corona kom så blev det ingen fest och sen har jag inte, så förlorade jag massa vänner vid corona och sånt som blev rädda för corona och sen så bara bröt vi kontakten typ. Jag har haft mycket vänner innan i Ängelholm men vi har inte kontakt idag. De har barn och upptagna och pojkvänner och sånt så. Hej Piggelin. Förlåt Piggelin, jag råkade ta bort det innan. Jag vet inte vad som hände. Vad ska du göra denna helgen? Det är så tråkigt Emil, jag hade haft vänner. Alltså som kunde träffas, som inte hade sina pojkvänner upptagna. Så jag har ju varit med dem och tagit en drink och sjunkit lite karaoke. Och jag åkte till Helsingborg eller Malmö och festat. Alltså det var ju goda tider förr. Min kompis har fått problem med sina njurar aldrig. Så han kan inte åka någonstans utan sin dialys. Han har... jag tar en paus innan jag skriver. Min kompis har en sjukdom, då, en njursjukdom. Som gör att han måste operera bort sin ena njure då, eller bägge två. Vi vet inte, en njure tar det man opererar bort. Och då måste han få en ny njure. Han har suttit i 4 år nu och väntat på en ny njure. Han är inte ens uppskriven på listan. För att han måste operera sig först. Ta bort lumpkörteln, vad det heter. Den där körteln. Jag kan inte. Men han har problem med värden. För att han har problem med sköldkörteln. Så att han måste operera bort den först. Och sen kan han få en tid hos läkaren. Och då tar det många år när man får en ny njure. Jag har sagt, nu måste han börja tjata på honom. För nu börjar det gå långt. Och han har levt med den här dialysen, den här hela maskinen i flera år. Han kan inte lämna den maskinen. Han måste tumma vätska på salt i kroppen 3 gånger om dagen. Så han kan inte lämna den maskinen för då kan han dö. Och det är min bästa kompis, Ali heter han. Jag har känt han i 20 år. Men vi hängde mycket i Malmö innan och festade på etage och nattklubbar i Malmö och så. Och han fick mycket ont i huvudet när han inte festade så han gillade inte det för mycket. Men han skulle jag vilja dra ut med någonstans och festa. Det var länge sedan vi var ute och då hängde jag alltid med Ali. Min bästa killkompis. Jag har ju bara en killkompis. Han har aldrig varit live med mig. Men han har synts kanske någon story någon gång. Men det är min bästa kompis. Och han har jag faktiskt inte träffat. För att jag har tagit bort min Facebook.
Och jag hittar inte hans nummer för jag bytte telefon. Så jag måste faktiskt ta tillbaka min Facebook, leta upp hans nummer och sen ringer han. Så ja, det är jättedumt alltså. Så därför är jag inte jättetaggad på denna helgen. För att jag kan inte hans nummer och jag har inga pengar. Och jag ska betala min hyra på tisdag. Och hela helgen har inga pengar, ingenting. Och sen på tisdag så ska jag betala min hyra. Och så ska jag betala tjejen. Och sen så, alltså inte, jag är inte flickvän eller så utan en kompis. Och sen så är pengarna slut. Sen har jag inget mer. Så det är det. Så är det. Själv mår jag skit då jag fick missfall idag. Va? Ja, det kunde ju varit värre, håller på att säga. Men det är ju det värsta. Typ som kan hända. Fy fan vad hemskt. Jag beklagar verkligen Piggelin. Det är jättehemskt. Jag förstår att du går igenom en jobbig period nu. Du kommer drömma mycket om detta kan jag säga. För det har en kompis som fått missfall. Och hon mår det jättedåligt. Så beklagar verkligen. Och du kommer må dåligt en tid framöver nu kan jag säga. För att det gör man. Man mår väldigt dåligt. Det är ändå ett barn som du skulle liksom fått. Hoppas att det finns fler. Det går ju aldrig att få det barnet igen. Men du kanske kan få fler barn vid ett annat tillfälle. Hoppas vi. Du är underbar, Emily. Andreas, är det du som är festprisen här inne eller? Vi kan ju kan festa Andreas någon gång. Beklagar sig alla till Piggelin här. Ja, det är hemskt. Är det bakis också? Så bucks. Inte bakis, det är klart du inte dricker. Och säger. Bajs. Ja, det mår bajs. Bucks. Bajs. Ja, jag fattar det. Hur gammal är du, Piggelin? Jag hoppas att du kan må bra snart. Det är därför du fick migrän, för att du fick missfall. Eller fick allting på en gång, kanske. Allting bara kom så på en gång. Och jag visar inte mig på nu. Oj. Ja, de är jättefina mot dig. Vi bryr oss om dig, Piggelin, det vet du. 30. Har du kunnat köpa mat, Emily? Alltså, en kompis swishade mig 1000 kronor igår. Så jag swishade tillbaka lite idag för jag fick ju pengar idag. Så, men jag köpte faktiskt mat för 600 igår. Det var mest typ så här. Jag tar bara en paus så jag hinner. Jag köpte typ bananer, jordgubbar, typ paprika och så fan heter det, gurka och så en dipp. Och sen köpte jag även potatis, pommes. Köpte mer. Ja, alltså så här fiskbullar då, för att jag kan faktiskt äta fiskbullar, det är typ det enda jag kan äta som jag inte tycker är äckligt liksom. Det är bara så för att det är malt kött typ, som det är inte äckligt att tugga på. Ni fattar, jag äter känsligt för kött och sånt, jag kan inte äta det. Jag gillar inte kött, men ja, det kan jag äta. Typ det är det enda köttet jag kan äta. Och jag typ äter det väldigt sällan, men det är gott. Så jag köpte det, och sen köpte potatis. Och så köpte jag efter ett sån här chokladpudding, ni vet. Jordgubbar, det har jag sagt. Ja, det var typ det. Jag kommer inte ihåg mer. Men det räcker inte några dagar. Ska vi se. Vi ska ha musiklive ikväll och ha trevligt på hotell Ullared. Ska det ha, åh vad kul, musiklive. Vad är det på hotellet? Andreas, alltså. Är du DJ eller? Celine, skulle du vara live på TikTok idag? Hörde något av någon sminkvideo, men hände inget med. All kärlek till dig, Emily, och Piggelin. Till dig, Piggelin. Och jag tror jag ska vara live på TikTok, men jag kommer nog inte kunna prata med folk där. Har det varit skoj om du var med? Du menar in i liven? Det kommer bli kaos, du vet. Jag tror inte att jag är redo för... Det hade varit kul med något roligt content, Andreas, absolut. Har du många följare på TikTok, Andreas? Det låter bra, men om du har någon frukost... Jag köpte nog ingen frukost, men jag klarar mig. Jag köpte gröt, gjorde jag ju. Gröt, havregrynsgröt och honung. Så det var jag ätit idag. Clip-pop, that's smokers, vad står det? Alltså riktigt, det var jättekonstigt skrivit, men okej. Okay. Jag kan inte läsa det. Kan skriva till det privat. Jag gillar inte att skriva så mycket med folk faktiskt, men och jag känner mig inte redo för att komma in någon live just idag, för jag mår inte så bra. Alltså jag mår jättebra, men känner mig inte redo för att synas på TikTok och få massa hat och sånt. Så när jag startar en live,
Andreas, så det är bra att jag startar den, för då kan jag stänga av när jag känner för det. Och de som jag kommer in, kollar. Om jag kommer in i din live så kommer det vara fullt med hatare som stannar kvar hela natten och pratar om mig. Jag tycker det är jättejobbigt, så jag tror inte jag är redo för det. Det är skönt att inte vara offentlig för mycket och inte synas för mycket och så. Men jag kan komma in i din live, absolut. Okej, bra. Ja, Bianca, det är bra. Men jag har faktiskt inte ätit idag, men jag funderar på om jag skulle göra lite potatis att äta. Och någonting till. Nu vet jag vad jag glömde köpa bearnaisesås. Vad det jag ska köpa. Glömde det igår. Men vad tänkte du, Andreas? Hur många följare har du på TikTok? Vad heter du på TikTok, Andreas? Vad heter du på TikTok, Andreas? Jag ska söka på dig. Se vad du heter så ska jag gå in. För ett konto. Fan, har vi gjort det? Det är ju klart. Det är bara skrivet till mig, Andreas. Skriv till mig. Jag läser alla meddelanden. Bara skriva. Här är redan upplagda för 6 timmar sedan. Emil Bumby är martyr och söker. Vad står det? Krediter blockar Bumby. Har köpt ny tv. Bumby har inte betalt räkningen. Vad fan sitter de och snackar om? Alltså gud vad de har skrivit här om mig. Gud, en dag sen här. Carita är block... Alltså de hittar på massa saker om Carita. Alltså vad pratar de om? Alltså de gör allting för att förstöra. Ska vi läsa här? Kolla här. Det är bara att ni ska veta. Carita är inte blockad. Vi pratar varje dag. De har blockat dig. Det är det som är. Därför du inte ser henne. Carita har blockat dig. Inte. Bumby har köpt ny tv. Bumby har inte betalt räkningar. Jag har betalt alla räkningar. Vad pratar ni om? Hyran är betald nästa tisdag. Alla räkningar är betalda. Så står det så här. Bumby tigger 3000 kronor. Det har jag inte gjort. Jag har fått 3000. Jag har inte tiggt. Min vän. Bumby vill låna pengar till spel. Är det den de pratar om? Kolla. 50 kommentarer om mig. Alltså ni som har missat. Gå in på TikTok. Det är fucking jävla förbannat kul alltså. Kolla skrattgubbarna. Jag vill inte se på min sida. Så de skriver så ironi. Livet går bra nu. Men det går ju jävligt bra. Alltså jag mår jättebra. Alltså det de inte fattar är att jag mår sjukt bra. Alltså jag har ju mitt drömhem nu liksom. Jag behöver inte värsta slottet. Jag har min tv. Jag har mina ledlights. Jag har min soffa. Jag har snart min nya säng. Jag har mat hemma. Jag har betalt min hyra. Alltså allting går som det ska. Det är andra månaden i rad jag betalar min hyra utan att spela bort pengarna. För jag skulle aldrig tillåta mig att göra det. Roligt att han filmar min choklad. Hej, min nya tv har kommit. Ser du fin? Ja just det, jag glömde ju säga att du ska spela upp min röst också så jag ska låta utvecklingsstöd. Det är det jag trodde. Jag skulle bara säga att vet många som frågat om jag ska spela ikväll. Det blir typ imorgon bitti, men jag gör det gärna att ha det nu. Så är det någon som vill att vi ska spela så hoppas jag att ni stannar kvar i liven. Ah, tack. Vi ser om det här är så. Vilket fint ansikte man ser, kolla. Är det jag det här? Blundar inte nu. 800 följare. Bumbis röda tråd. Kan det vara i Caroline Järnmark eller mamma katten? Ja, snällt. Ska vi se med det här då? Det är alltid såna här konstiga grejer om mig. Liksom. Ska jag allt få håna mig? Ah, okej. Okay. För det första har de då förvrängd röst. Och sen så har de musik. Så jag ska låta idiotförklarad. Och sen har de en text då. Att jag är martyr som söker empati då. Så att ni här i min live inte ska tycka om mig då. Lite kul. För det första söker inte empati. Utan jag bara är mig själv. Och jag får alltid empati för att jag är mig själv. Det blev ingen mat idag heller, jag håller på med. Jag förväntar mig att jag ska lita på spelet. För jag har inte köpt någon mat idag heller. Ja, men ni förstår ju, när man tittar på den här videon tänker vad fan är det för människa? Hon verkar ju knäpp i huvudet. Jag blir ju jag orkar inte ens titta på skiten.
Det är ju hemskt, alltså det är fruktansvärt, det är riktigt elakt och jag tycker synd om alla ni människor som får se de här videorna. För det är inte jag utan detta, de har gjort mig till någon annan. Ni som hör mina lives vet ju vad jag pratar om. De lägger på musik, emojis, texter och sen har vi då Bumbibjörnen här inne då. Så sitter och diskuterar här om min mat och sånt. Har hon ens fattat att man måste ha abonnemang för tv? Så de sitter idiotförklarar med 5 likes på den. En smörgås, pizza, sabbe, då var det åt i veckan eller? Ja, de pratar massa skit här inne. Alltså ni fattar ju, det är ju... Jag orkar inte ens titta på skiten, men det är liksom... Här har vi den här... Är det Hailey Queen? Hon kan ju inte ens heta sitt riktiga namn. Vem är det någon som vet vem den här människan är? Så kontakta mig så får hon hittelön 1 miljon. Alltså hon är typ besatt av Hailey Queen, hennes största idol. Och sen har hon lagt upp någonting om mig där att... Man inte ska swisha mig. Men det hon inte förstår då, Hailey Queen, som sitter i min live nu, är att det inte är de som swishar mig här inne. Utan det är mina vänner här. Det är mina vänner. Det är Cindy, det är Carita. Fortfarande Carita, yes. Och det är Cindy. Och det är Julia. Och det är Erika. Vilka? Det är Cindy, Julia, som ni har glömt bort att ringa. Ska ni ringa Julia också och tära henne? Låt henne vara. Det är Carita, Cindy och... Liz och Jenny, det är de. Det är 5 stycken tjejer. Det är de som har swishat mig. Sammanlagt, det är några tusen, men jag betalar alltid tillbaka. Och det vet de. Senast den 19, och sen är det liksom... Jag har mina kontakter som alltid ställer upp. Det kommer alltid nya. Och ni här inne kan inte hindra att de swishar mig. Det måste ni förstå, för jag har vänner. Och de går ju inte in här bara och hejar på Harley Quinn. Och så, oh, jävla duktig Harley Quinn är som... Det där, exakt så. Och så här. Du vet, Harley Quinn tror att hon är duktig nu. Liksom, att hon gör tummen upp här och heja, heja, nu ska vi inte få någonting att swisha Emily. Alltså det ni inte förstår, Harley Quinn, det är att vi har spelare så här inne. Vi har liksom... Vi har en gemenskap. Det har inte ni. Ni hatar på en person som har roligt på nätet. Jag mår inte dåligt. Kolla här. Exakt, någon som bör upplevas... upprepas då folk uppenbarligen inte fattar skadan att swisha någon som utnyttjar situationen och befinner sig. Det är alltid det med utnyttja. Så vad är det utnyttjar? Jag fattar inte. Mer än att folk får mer pengar tillbaka oftast. Att det ens finns folk som ger henne pengar. Ja, det är mina vänner Maria Hederström. Har du också vänner eller? Oj, har du vänner eller? Verkar inte så. Skriver någon här, hur fan kan man supporta henne spelande? Har folk för mycket pengar eller vad? Alltså, varför har de för lite liv, eller? Hej, fina Bella. Hur svårt ska det vara? Björnen, en bedragare, folks pengar. Sen när jag lurat någon på pengar, alltså det är typ... Jag fattar inte vad de håller på med. Undrar om folk också står om peppar och hejar på alkoholister som har en flaska sprit framför sig. För det första, hur kan man jämföra mig med en knarkig alkoholist och pundare? Men hon är ju så känd ju. Hon har det jobbigt med kändiskapet. Blir utslängd från kaféer, polis och ambulans tillbaka och så vidare. Usch. Ja. Nej men. Bara att ni ska veta att det är inte kul. De här konton. Det är säkert 15 konton som bara handlar om mig. Och nu när jag spelar så kan de inte liksom lägga upp det. Utan då gör de så här. Jag kan inte in det. Jag skulle bara säga att vi har förlorat 2000 redan, plus 3000 igår, 3000, så det är typ 6, 7. Ja, ni förstår, det är ju så här musik så ska det låta kusligt, som att jag är värsta hemska människan som har spelat bort pengar. Det är väl inget konstigt att förlora pengar. Så lägger man in mycket pengar, klart man förlorar mycket pengar, det är väl inget konstigt. Så är det alltid det med pengar de har fastnat på. Det är pengar, pengar, pengar. Det är det de vill spela in liksom. Ska vi slå vara att de spelar in sig själva nu också? Där. Bara videos som är hela tiden. Hailey Quinn har till och med lagt ut mitt personnummer och mitt telefonnummer. Så ni får jättenär. Gå in och anmäl den här tjejen. Gå in och anmäl henne. Det gör ni här inne. Där man trycker där. På de prickarna. Så trycker man på rapportera. Jag orkar inte just nu men jag kan visa sen. Men man trycker på rapportera. Så trycker man på barn under 13 år. Så trycker man på någon annan än sig själv. Hon utger sig för en kändis eller var mig. Och sen så kan du typ trycka på trakasserier i mobbning och även för allting som handlar om pengar kan du trycka på bedrägeri. Det finns, det kan hitta. Och det som handlar om spel, alltså alla de här. Man får inte prata ens om spel, så det här kan man anmäla. Hon kan bli bannad på 1 sekund. Det handlar bara om att få ner 4 videos så ryker hennes konto. 1, 2, 3, 4. Så att det är bara lätt, vi kan få ner hennes konto. Jag har bara inte orkat. Hon har några dagar på sig att ta bort dem. Tar hon inte bort dem så kommer jag anmäla dem.
Och då ryker hennes konto. Då får man börja om från början. För att man får inte prata om spel. Man får inte säga poker. Man får inte prata. För det kallas Harara-spel. Fan heter det. Men det är lag på TikTok. Man får inte stötta spel. Så vi kan göra det redan nu. Så testar vi här då. Så hon inte hinner till det. Trycker man här. Det hon inte visste var detta. Men nu är det lite synd om henne. För hon kommer ryka. Hon tror att det hjälper att blurra. Man får inte prata om spel. Man får inte ens nämna ordet. Hon är så korkad. Harley Quinn verkar vara en riktigt äkta blondin. Ni får gärna gå in och anmäla här också. Men jag tror inte ni behöver. Hon kommer ryka direkt här. Det går på samma sekund. De är jävligt känsliga med spel kan jag säga. Hej Harley Quinn. Kul att du är inne i min live. Ska vi se. Naket eller sexuellt innehåll. Chockerande vilseledande information. Reglerade, här har vi det. Reglerade varor och aktiviteter trycker ni på. Här har hasardspel. Hasardspel, där ska man trycka. Gör det på alla spelgrejer de lägger upp så försvinner de direkt. Alltså det går inte, man kommer inte undan. Jag har alltid blivit bannad för det. För jag fattar inte bättre innan. Skicka. Så har vi anmält en video. Gött. Kommer den försvinna? Då är nästa. Hoppas jag spelar. Det var så det fanns med att jag... Betyder spel. Helt trött faktiskt. Vad är det? Säger jag spel då? Jag hoppas att vi inspelade upplag på TikTok varje dag. Så njuter de dealen och så spelar de bara in i röst. Så att de vet att de blir bannade om de inte med hans spel. Så man kommer på en teknik och så spelar bara in... Spel. Där säger jag spel. Då tar vi här och spelar igen. Det de inte fattar är... De skrattar sist alltså. Det som skrattar först skrattar sist. Vi ser kaxig nu här. Ett spel. Då har vi där. Det är typ som att de kommer höra spelet. Så att titta upp och höra sånt. Hoppas de hör det. Det blev ingen. Jag vill spela live till. Jag har ju sagt till det här liksom att du får inte lägga upp sånt där. Man får inte göra det. Du är så trög, du kommer bli bannad. Du vet varför du inte har blivit anmäld för att jag inte rört ditt konto. Men du vet, du kommer inte undan. Du kommer bli bannad. Jag kommer ta bort alla dina konton. Där. Goodbye. Det är tredje videon. Vi ska vara säkra för att hennes konto försvinner. Vi ska anmäla fler. Jag vet inte om jag pratar om spel här. Men jag tar ett spel i alla fall. Jag orkar inte lyssna hennes videos. Anmäl det här spel. På TikTok. Det är det bästa ni kan göra. För då blir alla som lägger upp det kommer bli på med sina konton. Det är de inte fattar. Jag vet inte, skiten. Så det är väldigt spart. Så det är det som är grejen. Åh, detta är klockrent. Fan vad bra att hon visar spelsidan också. Fan vad gutt. Den här kommer lätt bli bannad. Kolla, hon filmar hela spelet. Och lägger upp kasino och sånt. Så nice att de lägger upp det. Det hon inte fattar är att det är ingen som har anmält det. För att jag har inte bett. Men jag ber alla mina följare att anmäla. Då kommer folk bara bomba henne med massa anmälningar. Vi ska se där. Nu går ni in på regelvaror. Hasardspel heter det. Hon kommer bli knäckt nu. Britta, jag förlorar 10 gånger i rad. Vad är det här för fitt spel? Spel igen. Man får inte prata om spel. Kvitta vad det är för spel. Fitt jävla, alltså det är så här. Ni får jättegärna hjälpa mig att använda Harley Quinn. Hon heter Harley Quinn på TikTok. Sen tar vi swisha inte Frans och sen vi tar det en i taget. Däremot swisha inte Frans är väldigt smart för hon brukar inte prata om spel så ofta. Hon brukar blurra namn och sånt när man svär så hon är väldigt duktig på just det. Reglera var, där har vi det. Så. Nu är jag på Insta, TikTok. Man går in här då och så trycker man på regelvaror och aktiviteter. Trycker man där.
Och sen hasardspel där. För man får inte prata om spel och det är det hon inte fattar. Så hon kommer, om man blir anmäld mer än 4 gånger så blir man av med, kontot. Detta är då en tjej som är besatt av mig. Harley Quinn heter hon. Som ni ser så har hon bara lagt ut videos om mig. Alltihopa bara videos om mig. Hon tycker om att håna mig och lägga upp konstig musik. Ni som har missat detta, ni kan inte ha missat detta för det är jättemånga som har sett hennes videos. Jag ska sätta mig och anmäla så mycket jag bara kan senare. Tack så mycket Linnea, tack snälla, så snällt. Mamma Katt har ju lagt upp något, Jenny har kommenterat att du blockat henne. Ja. Men det stämmer inte, Blåhallon, att jag är skyldig henne. Det är inte det de menar med harspel. Läs vad de... Men alltså på riktigt, hej då. Det är det visst. Så mycket skit hela tiden. Ja. Jag vet. Det är ju det. Vi ska se här. Fan, försvann allt nu. Harley Quinn heter jag. Hej, lilla Frida här på Instagram. Harley Quinn heter hej, lilla Frida här på Instagram. Tack att du säger. Jag ska ta en bild. Ska blocka henne då. Vem är hon då? Vad heter hon på riktigt? Paulina. Vem är hon liksom? Jag skulle vilja alltså typ blocka henne. Hej lilla Frida. Heter hon Frida? Skulle du kunna ta reda på hennes namn och telefonnummer och sånt till mig? Har inte ens TikTok, okej. Okay. Många som inte har TikTok som tycker om mig. Men när man skaffar TikTok så tycker man inte om mig. För att se man allt den här skiten. De är experter på att lägga på konstig musik. Och ser ut som en fucking... Det ser jättekonstigt ut. Kolla, ska ni få se. Sånt här liksom, att man inte ska swisha mig och sånt. Detta behövs tydligt upprepas igen. Swisha inte Bumbi. Som jag sa, jag vet att Cindy är nu. Men de enda som swishar mig, det är Cindy, Julia, Liz, Jenny och sen typ en till. Det är typ dem. Så jag vet att ni ska veta att det är de här kontorna man kan anmäla liksom. Tack så mycket Paulina att du tar reda på det. Jag vet inte vad det heter på riktigt, men jag kan ta reda på det. Det är bara att följa på Instagram. Kan typ alla bara gå in och följa hej lilla Frida och kolla vad hon heter. Hon har säkert skrivit det någonstans. Säkert någon som skrivit till henne där. Hon heter hej lilla Frida. Gå in och följa på Insta och kolla lite vad hon, hur gammal hon är. Och vad hon, ta en bild och skicka till mig. Heja lilla Frida. Heja lilla Frida heter hon på TikTok. Hon har på riktigt inget liv. Hon bara tack alla mina följare förutom bumbianerna. Har de kallat oss för bumbianer också? Vilket skämt. Jag var smekna på oss också. För att ni följer mitt konto och ger massor support för allas sköna kommentarer. Alltså det enda hon får kommentarer på det är ju folk som tycker illa om mig. Hon får ingen kärlek alls utan hon får ju bara liksom... Alltså, vad Emily är dum, typ sånt. Hon går igång på det, den här Harley Quinn. Jessica, då är det vad hon heter. Jessica typ går igång på... Vad heter hon nu? Ska jag vad hon heter. Frida. Frida går igång på Frida. Vi får gärna veta Frida heter efternamn. Ska vi hänga ut henne? Ska vi henne känna? Ska jag bara... Nej, men Frida här då. Som vill vara anonym. Ta gärna reda på vad hon heter på TikTok så vi kan hitta henne. Följa hennes lives. Vi ska tänka börja spela in henne och lägga upp tillsammans med Caroline Järnmark. Alla ni följ Caroline Järnmark och Frida på Instagram. Och så fort de går live, spela in och skicka till mig. Alla ni som vet vem Caroline Järnmark är och Frida. Lilla Frida på Instagram. Och de här, Mamma Katt och alla de här. Gå in och spela in dem så ska jag lägga upp dem på min sida.
när de går live. Så ska vi lägga upp massa rolig musik på dem. Så ska vi starta Bumbianerna mot Frida Lanerna. Frida Lanerna och Carolina Janerna och Jenny Markanerna. Och så ska vi filma dem. Så ska vi se hur kul de tycker det är när vi filmar dem. Så ska jag gå och kissa. Ska jag pissa på dem. Nej, men man blir lite trött faktiskt. Det kan jag erkänna. Det kan jag erkänna faktiskt. Man blir lite trött. Nej, det var inte jag som kissade så. Vattnet. Det var kul. Så, vad ska vi göra? Ska vi göra något annat nu? Jag är lite trött på att prata om de tråkiga personerna. De är inte intressanta. Men så fort de börjar så kommer jag lova er. Så tar upp det igen. Fan, måste sätta mig ordentligt. Fan. Fan, jag kan inte sitta. Fan också. Jag sätter mig annanstans då. För er som är nya nu. Oj. För folk som redan har swishat mig som inte fattar att jag vill ha mer. Det, ni kan ju tycka såhär, fan kan jag precis swishat den, nu kan jag göra med det. Men och jag skickade henne förra veckan och sånt där. Jag vill bara att ni ska veta. Snyggt ansikt. Fan, hon förstör hennes rykte alltså. Den där jävla Frida förstör Harley Quinn. Jag tyckte om Harley Quinn innan. Men fan alltså. Hoppas verkligen inte att hon använder hennes ansikte för hela tiden. För att sabba hennes rykte. Man är dåligt när man vet att det är mycket fula tjejer bakom. I alla fall, jag skulle bara säga att till er som kanske undrar för jag frågar om swish igen och så här, det är för att jag vill inte ge mig och jag vill komma upp till den här summan, ni vet. Så jag hoppas att vi kan försöka igen. Igen. Och igen och igen och igen. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Jag är skithungrig för nu på att äta någonting. Bli musiklive och lite häng på Instagram. På kontot Vänskapsgalan. Vad trevligt. Men vad menar du med musiklive? Vill du berätta lite mer, Andreas? Vad är det för musiklive du menar? Vad ska ni göra? Ska ni vara på konsert eller ska du DJa? Jag vet tyvärr inte vad hon heter på riktigt, men hon heter... Emil, skickar ett DM till dig om hej. Tack så mycket, Lim, vad snällt. Du säger inte så mycket, Andreas. Du får förklara. Är du DJ eller... Det är jättekul i så fall. För jag älskar verkligen folk som kan DJa. Det är så jävla coolt. Jag tänker ta en liten paus och gå in i en dusch nu för jag är jättefrösen och jättehungrig. Aj.
Tack så snällt, Lin. Kul, min kille håller på med musik, samma som mig. Han lägger ut beats han har gjort på YouTube. Fan vad kul, roligt. Planen med live är att sprida budskap och ha musol. Musol. Okej. Nu dör min live här. Jag vill bara tacka så jättemycket för att alla kommer in. Jag har varit live i typ en timme nu, så nu dör min live. Så jag får tacka så jättemycket för att ni har kommit in. Och jag startar liven typ om 10 minuter, en kvart, för jag ska duscha nu. Och tack så jättemycket för att ni kom in. Vi hörs lite senare. Jag ska ta en dusch nu. Nice Andreas, eller hur? Jättenice. Lycka till Andreas ikväll. Måste det kommer in många. Säg snabbt, nu dör den. Min live dör om 30 sekunder. Gå in och följ Andreas då, om han vill ha en live. Gör det. Jag kommer in.